Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till den nionde föreläsningen i Luleå guideförenings temaserie om Luleå 400 år. Det har ju varit ett sommaruppehåll sen sist och det har också gjorts en live föreläsning faktiskt. Den gjordes på Hängnan och den spelades in och finns också på YouTube-sidan. Mycket intressant som handlade om mat under 400 år. Mat och traditioner rent av. Så den rekommenderas också varmt. Men idag så ska vi fokusera på Luleå under 1800- och 1900-talen. Och det är vår eminente lektor i historia Kurt Persson som ska föreläsa också idag för oss. Han kommer att precisera ner lite grann det här med 1800- och 1900-talen, för det är ju ett sånt enormt område. Men jag tror att han ska få berätta lite mer om det själv, hur han har tänkt till där. Jag ger härmed över ord och bild till Kurt. Varsågod. Tack så mycket. Mycket trevligt att vara igång igen så här efter sommaruppehållet. Och vi hoppas att vi ska komma ihåg allt vi ska säga också. Nu kommer jag att prata om den här föreläsningen, som hon sa, Camilla, Luleå under 1800- och 1900-talen. Men det jag kommer att fokusera på under de här 200 åren egentligen, det är några saker. Jag kommer att gå in eller starta med att resonera kring Luleå och residensstaden. Jag kommer att gå över sen och prata om den nya tiden och stadsdelarnas framväxt, den expanderande staden och efterkrigstiden. Och jag har lagt upp det på det här sättet därför att källmaterialet i en sån här 200 år lång berättelse är ganska massivt. Det finns också ett hjälpmedel som jag kommer att berätta om i slutet av den här föreläsningen. Och hjälpmedlet, det är ju den bok som har kommit ut, Luleå, de 400 första åren, som jag kommer att informera om i slutet på den här föreläsningen. Så man kan säga att det här blir ett axplock ifrån volym 2 i den här fina boxen med två böcker, som är de 200 senaste åren kan man säga i det hela. Men om man ska börja resonera omkring Luleå och residensstaden så brukar jag utgå ifrån den här kartan. Det här är den sista kartan kan man säga, den mer avancerade kartan, allmänna kartan som presenterar länet som då heter Västerbotten innan delningen, innan Norrbotten blir ett eget län. Och den här Hermelins kartverk är ju en fantastisk karta som man kan fördjupa sig i. Men jag har med den bara enbart för att vi ska få översikten innan länet delas. Och det hänger ju ihop med den här residensstadsfrågan som är ganska tjorvig från början. Man kan också se den senaste kartan innan Luleå hamnar då i Norrbottens län. 1790 är den kartan ifrån som visar Luleå, staden, gator och hamnplaceringar och sådana här saker. Och i våra källmaterial finns det en hel del massa kartor. Kartor är fantastiska, de är vackra, de är intressanta och ibland hemlighetsfulla. Därför att det dyker upp detaljer som man inte har tänkt på eller sett på innan. Och så får man fundera lite grann. Men det här utgångsläget, ungefär så här ser det faktiskt ut 1810 när länsdelningen genomförs efter freden och nederlaget mot ryssarna. Det börjar i alla fall med residensens hemvist och från länsbildningen så placeras ju landshövdingeämbetet faktiskt i Luleå. Och det blir i Sunderby helt enkelt, för den första landshövdingen för Norrbottens län, Per Adolf Ekholm. Han hade ägor helt enkelt i Sunderbyn, vilket gjorde att han föredrog att finnas i sin egen hemman eller på sin egen gård. Han hade förvaltningsbyggnader
byggnader så att säga, som det heter, i den gamla staden, i Gammelstad. Och till en början så fungerade det här väldigt bra, i alla fall för honom. Han tyckte att det var praktiskt helt enkelt. Det här är den enda bilden som finns på ekon, och den ganska suddig bild, men i alla fall han fanns, så det såg han ut på bild. Sen händer det någonting med det hela. Det är så här att efterträdaren Georg Adolf Koskull, som också har gett namn till Koskulls kulle uppe i Malmberget. Han ansåg att ett nytt residens kunde uppföras i Piteå stad, eftersom det var svårt att hitta en lämplig plats, tyckte han. Och lämpligt plats, det handlade mer om att han själv inte hade någon markägor i Luleå stad. Och det var helt enkelt svårt att förvärva mark för det här. Så han föredrog att flytta till Piteå, och på det sättet så hamnade residenset i Piteå, och det kunde att vara under ett antal landshövdingar ända fram till 1850-talet. Och när vi kommer in i den tiden kan man säga, hur ser det ut kring Luleå? Det finns en väldigt intressant karta, en topografisk karta. Kartor, som jag sa, det är helt fantastiskt, och i vårt projekt här, Luleås historia 400 år, så har jag och kollegan Roine Wiklund hittat en hel del kartor som tidigare inte varit kända. Det här är exempel på en sån karta. Det är en topografisk karta från 1828 som visar kommunikationerna kring Luleå stad. Och då ser ni här på kartan att i den här ringen, där har vi Luleå. Det som är den nya staden så att säga, och vi har Gammelstaden här uppe, det står samma sak, det är Luleå där uppe också, men Gammelstad. Och den här namnformen, den förändrades ju längre in på mitten av 1800-talet, då man benämnde det som Gamla staden eller enbart Gammelstad, och det konkretiserades verkligen Luleå-namnet på den här halvön som staden skulle växa fram. Ni ser också på kartan den här breda vägen som går över Gäddvik, och det är den här huvudleden som löper genom Luleå socken, det vill säga Gamla socken. Och ni kan ju komma ihåg, vill ni fördjupa er i det här med kommunikationer, så finns det ju en tidigare föreläsning där vi är tre stycken som pratar om kommunikationerna. Nils Harnesk, Roine Wiklund och jag. Och där är det mer fördjupat i alla de här detaljerna, vägarna kring det hela. Men den här kartan, den illustrerar väldigt bra tycker jag hur det såg ut när den här kampen om residensens hemvist satte igång. Om vi då går in på resonemanget, så kommer residentet åter till Luleå stad. Och det fanns några huvudorsaker som avgjorde det här. Det finns ju väldigt många skrönor, eller som vi säger inom historieämnet, faktoider som pratar om det här. En faktoid, det är någonting för santhållet, någonting som låter så bra så det hade kunnat vara sant. Och så blir det en traditionell berättelse. Men om vi håller oss till fakta, till de källor vi känner till, så vet vi att residensbyggnaden i Piteå stad, de var ju mycket dåligt skick här kring 1850-talet, slutet på 1840-talet. Och det var dyrt att reparera, och sen var en annan viktig sak, det var brist på lämplig mark att bygga en nytt residens inne i centrala Piteå stad. Så det var ett utav huvudskälen kan man säga, eller orsakerna som var avgörande att man flyttade till Luleå. Det andra, det var att det nya länshäkte som planerades att uppföras, skulle uppföras i Luleå stad i den helt nya cellmetoden. Man övergick från de här gamla fängelsetyperna där alla var i samma rum. Men den nya pedagogiken, eller ska vi säga kriminalvården, sa att det skulle vara celler. Och det är det som blev sen Vita duvan i Luleå. Och generellt så ansågs det att det var bättre förutsättningar också att skapa en fungerande utförselhamn för Gällivareverkets rikedomar, med anledning av de goda hamnförhållandena i Luleå stad. Så att sammantaget så blev alla de här sakerna någonting som vägde väldigt mycket tyngre för Luleå än för Piteå. Efter det här beslutet togs så var det ju flera år
man var ganska besviken i Piteå. Men det var ungefär lika lång stund som man har varit besviken i Luleå när den flyttade till Piteå. Men nu är alltså residensens hemvist på väg till Luleå. Om man tittar på residensstaden då, den nya residentens placering i Luleå stan, så har vi också då tittat på Riksarkivets arkiv, alltså över ritningar, över planritningar och sånt där. Och här kan man se då planen, den tänkta planen över landshövdingetomten, och den är ju då färdigritad 1864. Men det är samma koncept som gäller 1856 eller 1854 när man börjar dra i de här trådarna. Man kan väl säga egentligen att besluten togs redan 1851 att flytta residenset. Man hade liksom kommit fram till det. Och här ser ni då den här delen kan man säga som residenset med de två flygelbyggnaderna som fortfarande står kvar och fortfarande har samma utseende. Den första landshövdingen då som sen flyttade in i det här residentet. Här ser ni en fotografisk bild på samma gruppering alltså på de här husen. Jag ska också säga att de flesta av bilderna här som jag använder i den här föreläsningen, de är hämtade från Luleå stadsarkiv, det fantastiska bildarkivet och dokumentarkivet som vi har i Luleå. Den första som då bosatte sig som landshövding i den nya residensstaden, det blev ju då Anders Emanuel Roos. Han flyttade in i residentet våren 1856 och han blev då i ordningen den sjunde landshövdingen för Norrbottens län sedan delningen 1810. Och Roos hade med sig sin hustru som var oerhört aktiv att bilda föreningar, bland annat Fruntimmersföreningen. Jag kommer inte gå in på Fruntimmersföreningen idag, men det finns en fördjupad läsning som ni kan göra i boken, i 400-årsboken. Och det här är då planen, eller vad kan säga, den karta som är utritad och som är detaljritad 1860 vid samma tillfälle då landshövdingen har flyttat till Luleå. Och här kan man se, om ni jämför med kartan från 1790 som jag visade i början, om ni kommer ihåg lite grann i detaljer, så ser ni ju att här har det hänt en hel del. Fler kvarter är bebyggda och fler tomter är utslagna. Om ni tittar till höger i bilden till exempel så är tomter färdigutslagna men det är ingenting bebyggt, inga hus bebyggda. Och samma sak åt vänster när ni tittar ut mot Gullsudden så är det ett fåtal hus men tomterna är inte använda. Så det finns en plan här, det finns en långsiktig plan för residensstaden att växa och att utvecklas. Och staden fick en gynnsam utveckling med anledning av att Luleå nu var residensstad. Alltså förutom residenset och länshäktet så etableras ju på ett naturligt sätt också myndighetsutövningar till Luleå. Och det blev ju, här ser vi en bild då där man kan se residenset, man kan se Vita Duvan, fängelset, det nya länsfängelset. Men i och med att man har de här sakerna i residensstad, alltså samlat, så kommer de andra bitarna också. Länslasarett till exempel och domarkår och sådana här saker. Den här gubben, eller den här farbron, han är den första borgmästaren i Luleå i den nya kommunreformen. Det blev ju nya kommunallagar som medgav ett lokalt självstyre för kommunerna. Och det här börjar ju tas beslut kring 1862. Före 1864 så skulle de nya kommunerna, alltså med de nya kommunallagarna, ha valt en borgmästare. Och man röstade, de som var röstberättigade, det var de som kvalade in i fylkskalan. I Luleå stad så var det en 100-gradig fylkskala. Det vill säga en person fick inte ha mer än 100 röster i valkretsen, alltså i Luleå stads valkrets. Men han måste också tjäna in den här rösterna. Man måste ha en årsinkomst eller en beskattad årsinkomst på 400 riksdaler för att få en röst. Så en del hade ju 15 röster, en del hade en röst och en del hade ingen röst alls. Så det var en ganska snäv krets. När man tittar på valet här, första valet, så visar det sig att det är ungefär lika många röstberättigade som också finns på valsedlarna som är valbara, ett 60-70-tal personer. Men så var det på den tiden.
Luleå residensstaden utvecklas och det som är mest påtagligt som man kan se, det är att man är oerhört framåt. Alltså man ser långt framåt och man ser behoven ganska tidigt och man vill parera för de behov som uppstår. Ännu har inte den här enorma befolkningsökningen satt igång. Det kryper sakta uppåt, men det är inte alls någon raket kan man säga. Vid den här tiden på 1860-talet så har man växt om Piteå, men det är med nöd och näppe. Man är ganska jämnt skägg, men man har ju då varit den minsta kuststaden i förhållande till Tornio och Piteå ganska länge. Men det man gör är att man uppför en ny folkskola. Språklådan som vi säger idag, som är en av de vackraste byggnaderna i Luleå som finns kvar ifrån den här tiden. Och det är liksom starten på upprustningen på utbildningssidan, den första rejäla skolan. Samtidigt vet vi att det finns privata skolor i Luleå, det finns flickskola till exempel, och det resonerades också vid den här tiden om att öppna en teknisk skola i Luleå, en skola med aftonskola och söndagsskola kring teknikkurser. Men det som händer då som är väldigt, väldigt påtagligt som gör att residensstaden börjar se ut som en riktig residensstad, det är de nya industrietableringarna inom stadsägarna. Och det är främst inom sågverksindustrin för export till England. Och stadsägarna har vi gått igenom i tidigare föreläsningar, men det är ju de markägor som tilldelas när staden bildades. Stadsägarna som vid den här tiden på 1860- och 70-talet, det är framförallt kring det som vi idag tittar på, Karlshäll och Karlsvik, och där Mjölkudden, Notviken och de här områdena, men också delar utav skärgården, till exempel Finnklipporna som tillhörde stadsägarna. Och under 1870-talet så anläggs sågverksindustrier bland annat i Karlsvik, Altappen, Finnklipporna och centrala staden. I centrala staden så finns det ett Luleå ångsnickeri. Det är samma ägare som de som etablerar sig i Karlsvik. Och man kan också se nu en gradvis förändring från den utpräglade handels- till industristad har tagit sin början faktiskt. Därför att det är påtagligt, det är väldigt påtagligt. Och där börjar flytta in folk. När man tittar på Luleå residensstaden så vet vi också då, som jag sa, att de industrierna börjar etablera sig. Karlsvik såg anlades 1871 och det är av ett bolag som har sina fötter i Kalix. Bolaget heter Bergman och Hummer. Och det här bolaget kring den här sågverksanläggningen så växte då ett samhälle fram med bostäder, skola med mera. Och man kan säga att det här är ganska intressant ägandemässigt sett. Bolaget äger inte marken, det äger Luleå stad, det är ju stadsägare. Men det blir som ett company town som man säger. Det är själva företaget som driver verksamheten, som håller igång affärer och bygger hus och sådana här saker. Sen har vi då den konkurrenten. Jag skulle också säga att Karlsvikssågen, det var den sågen som försåg Luleå ångsåg och snickeri inne i centrala Luleå med virke. Altappen sågverk startades då på Finnklippen 1872 utav ett engelskt bolag, The New Gällivare LTD Company. Och det här bolaget hade i första hand ögonen på järnindustrin, alltså på järnmalmen. Men man började med att anlägga sågverk och det fanns en viktig sak eller beslut varför man anlade sågverket på Altappen, Finnklipporna. Och det har att göra med att man hade under lång tid observerat kommunikationer och transporter och man såg att Altappen, den var isfri ungefär 3 veckor innan själva hamnarna vid Luleå stad. Så det var en stor fördel när det gällde exporten till England, för det var dit det mesta såldes. Koncession lämnade sedan bolaget in för att bygga järnväg mellan Svartön i Luleå till Malmberget för att helt enkelt börja ta upp det svarta guldet från malmfälten i norr.
Och det här är ju inte första gången man söker konsumtion. Före dem så är det faktiskt 4-5 olika företagskonstellationer som försöker få konsumtion att bygga den här järnvägen. Man får inte det av olika skäl. För det mesta handlar det om hur bolagen är sammansatta och hur mycket pengar det finns i bolagen. Men de får i alla fall konsumtionen att bygga järnvägar och det startar arbetet 1883. Men de är ganska smarta de här när man tittar på deras projekt. De börjar med att bygga kajanläggningen på Svartön först och främst. Och 1888 så är sen Malmbanan klar för drift. Vi ska titta lite närmare på det där, varför man gör så. Och sen är det så att svenska staten övertar anläggningen 89 efter engelsmännens konkurs. Och nya bolag bildas för att bryta järnmalmen, Malmberget och Kirunabanan. Men om man tittar på kartan över Svartön, det här är då ägokartan över Svartön. Och det är ganska intressant nu när vi får tag på alla, vad ska vi säga, delar i den här berättelsen, alla lagfarter och sånt där. Så är det en väldigt förutseende styrelse, det engelska bolaget. Det är en privatperson i själva bolaget som köper en längst upp där som ni ser, uppe till vänster. Där köper han helt enkelt loss marken utav Bensbybönderna. Och det är precis där som man då börjar anlägga den här kajen. Man anlägger kajen innan man börjar bygga järnvägen. Och det har att göra med att man vill ha in material väldigt tidigt så att man kan sätta igång på en gång. För man kan inte börja bygga utan den nödvändiga materialen, kan man säga. Och det som kommer då, det här är den andra fartyget som angör Svartkajen med material. Och det är alltså KM Leonard från Middlesbrough som lastar räls, de lastar slipers som har kommit från, som man har hämtat ifrån baltstaterna faktiskt, bästa priset. Och räls och spik, eller räl och spik har man hemifrån England, för där producerar man ju det här. Och så lastar man av helt enkelt och så sätter man igång att verkligen forcera bygget. Och det första man gör det är ju att ordna den här första delen ifrån Svartestan in mot Luleå. Ungefär vars vi har järnvägsstation idag, så långt bygger man. För att komma igång och kunna ha transport för material helt enkelt. De bygger ganska sakta i början. De två första åren händer inte så mycket. Det beror mest på ekonomin. Att man inte har råd att få in material som behövs helt enkelt för det hela. Men sen tar det fart. Efter två år så börjar det prutta på ordentligt och man hinner ganska snabbt ända upp till Boden. Och sen bygger man färdigt och som ni ser på den här bilden så är ju det här är då från en bild som visar den nya järnvägsläggningen eller rälsläggningen uppe vid Gällivare. Och ni ser ju med blotta ögat att det här är ju ingen salsgolv som man åker på utan den är ju väldigt, väldigt primitiv så att säga. Och när staten övertar järnvägsanläggningen av det konkursade engelska bolaget så får man jobba i nästan två år innan man anser att banan håller för malmtransporter. Och det här är ju inget ovanligt att ett företag satsar väldigt hårt, bygger snabbt och inte hinner få inkomster och så går man omkull. Det hände ju också på 2000-talet. Norrland till exempel i Pajala hade ju samma förutsättningar. Man producerar men man hann aldrig få in så pass mycket pengar så det räckte till att täcka kostnaderna. Så man gick i putten helt enkelt. Den här bilden den visar ju också en detalj ur en ytterligare en topografisk karta där järnvägen är inritad. Och ni ser på kartan här då nere i mitten, Luleå och det här röda som är sträckat är det som visar den inre stadsägandet helt enkelt. Och sen ser ni att järnvägen har tillkommit. Den går från Svartön, från kajen där Svartön, engelsmännens kaj och så rinner den iväg uppåt. Men fortfarande så har den ingen anslutning till stambanan. Det är ju faktiskt ett problem. Med industrialiseringen så flyttar det ju in
väldigt, väldigt mycket folk. Och det blir en förtätning i Luleå, alltså i Luleå stad. En förtätning så tillvida att man bygger väldigt tätt. Man har faktiskt en byggnadsstadga att följa, men i Luleå, liksom i Sundsvall och Umeå, så följer man inte den här byggnadsstadgan till punkt och pricka. Och det allra viktigaste i den här stadgan, det är den som säger hur långt mellan husen det ska vara, hur mycket luft det ska vara mellan husen. Och i första hand handlar det faktiskt om brandrisken. Och då händer ju det som inte får hända. Det blir ju den fruktansvärda branden. Och den här branden, den är ju otroligt kraftfull. Man har otur, det blåser helt enkelt. Den börjar brinna på natten mellan den 10 och 11 juni 1887. Och redan dagen efter så ger, som ni ser på den här bilden, Norrbottenskuriren ut ett extra blad som berättar ganska ingående om eldsvådan. När man tittar på den här texten som finns, den finns också med i böckerna så ni kan djupstudera detta. Och jämförde sig med källorna, det vill säga med rättegångsprotokoll och utredningsprotokoll, så är det nästan ordagrant. Den är väldigt precis och det har att göra med att kuriren var ju på plats. Det var ju i princip samma människor som satt också i själva statsledningen. Och branden, kommer man fram, den där har startat vid skeppsredaren Tegströms tvättstuga och bastustuga. Det var där den startade. Och sammanlagt så blev det en förödelse som är helt otrolig. 18 kvarter utplånades och 75 fastigheter totalförstördes. Och det här skapade ju stora problem för samhället. Det hade kunnat gått ännu värre, men Notvikens, där låg ju fältjägarkåren. De observerade att det kom brandrök ifrån staden, så de skyndade till undsättning och hjälpte till att släcka. Man hämtade också en stor brandspruta ifrån Altappen, en brandspruta som var belägen på en båt, helt enkelt på en liten färja. Så man kunde hjälpa till och släcka. Man hade tur för vinden vände så att det inte drog med sig fler kvarter helt enkelt i branden. Morgonen efter, dagarna efter, så togs det en del bilder på förödelsen. När man tittar på det hela så är det ju fruktansvärt. Man ser den gamla kyrkan, Carl Gustaf kyrkan, som är, eller Gustaf kyrkan som är helt utplånad. Egentligen så är det tegel eller stenmurning kvar i den här kyrkan, men man gör en ganska stor undersökning, alltså kyrkoförsamlingen, man tar hit experter och byggnads förstår sig på det, och man konstaterar att det är alldeles för mycket sprickor, så att det enda rättande är att spränga och ta ner det som är kvar. Men det här kan man inte göra på en gång, utan försäkringsbolagen måste gå igenom allting. Och det här var också problem för vanliga människor i samhället som har drabbats av branden. Man kan inte sätta igång att ens börja röja upp för en försäkringsbolagen har gett klartecken. Och när det är så här många och omfattande skador så tar det tid, att enorm tid att göra färdigt alltihop. Många blev ju husvilla och det sattes upp baracker på vägen. Man kan säga mot Malmudden, där sattes det upp baracker så folk fick bo, och man hyste också in människor i Gammelstad, i kyrkstugor. Där fick de bo, evakueras till. Och här ser vi mer av kyrkan som är kvar helt enkelt. Och sen, ja, det ser spökligt ut helt enkelt, de här murstockarna som står upp och vittnar om att här har det varit väldigt tät bebyggelse. Här tittar man på det försäkringsfolk också som jag inspekterar, inte enbart tidigare husägare. Och det tog alltså ganska lång tid det här arbetet. Det tog upp till 2 år för de flesta att överhuvudtaget få klarhet i om man fick ersättning för att bygga nya hus och hur de skulle byggas. Intressant detalj utav järnvägsingenjörerna här från engelska bolaget, de tar på sig att spränga och skjuta ner då det sista utav Gustavskyrkan. Men man behöver 11 sprängningar, 11 laddningar för att få ner den här stommen. Så den var ganska kraftigt byggd, men samtidigt så var det sprickor i den så man vågade inte bygga på den helt enkelt.
Och man kan säga att efter den här branden så tar en ny tid vid, en helt ny tid. Staden byggs upp efter branden nu i enlighet i detalj med 1874 års brand- och byggnadsstadga. Och den här byggnadsstadgan, den innehåller förutom byggnad också brand- och hälsovårdsstadga för rikestäder. Och den är otroligt intressant att läsa. Och den här finns ju på nätet att läsa. Och när man läser den så förstår man hur noggranna de sen var efter branden när de planerade staden. För i stadgan här så finns det också ganska utförliga texter om vad man ska tänka på. Förutom det här brandskyddet också tänka framåt. Städer som hade stadsprivilegier specifikt, det skulle man titta väldigt noga, hur kunde man expandera industriområden och hur kunde man expandera bostadsområden att ligga nära, så nära industriområdena som möjligt men ändå inte för nära. Så det var en planering som var väldigt detaljerad. Sen när den här återuppbyggnaden börjar, då har ju också två nya bolag startat, alltså efter engelsmännen. Och det första mest kända bolaget, det var ju LKAB som startade 1890. Och året efter så startade konkurrentbolaget AGM, aktiebolaget Gällivare Malmfält. Och på den här bilden så kan man se de två viktigaste personerna, det vill säga Bromser, grossannan från Kalix. Han var från Stockholm men bodde i Kalix, hade sin verksamhet från Kalix. Det var han som lyckades bilda det här bolaget och krattat i manegen, det hade ju Carl Otto Bergman, det vill säga Norrbottens kungen, gjort. Han hade processer mot engelsmännen som hade gått i konkurs, för de hade fortfarande inmutningen i Malmberget. Men han processade och menade på att de hade inte försvarat sin inmutning, därför kunde vilket bolag som helst överta det här. Och det blev en process, till slut slutade med förlikning och de här två herrarna pruttade in några hundratusen kronor till engelsmännen och övertog inmutningen och bildade bolaget. Och resten är ju historia. Ni vet ju att AGM 1893 redan sen köpte LKAB, så LKAB blev ett dotterbolag till konkurrerande bolag, blev ett dotterbolag till AGM och så vidare. Men det är en annan berättelse som vi inte sysslar med just idag. Kyrkan brann ju ner och det blev ett stort problem för Svenska kyrkan och deras medlemmar, som anslutningen är ju 100% vid den här tiden, det är en statskyrka, man behöver lokaler. Och det som sker då är att man bygger en reservlokal, man bygger den här sjömanskyrkan som fortfarande finns kvar. På Smedjegatan står det, med fasaden utåt mot Smedjegatan på andra sidan. Och den byggdes alltså i akt och mening att täcka upp för gudstjänster innan den nya kyrkan blev klar. Sen köpte ju då frikyrkoförsamlingen, köpte den här kyrkan för sig själv. Här ser vi invändigt hur den ser ut. Mycket ståtlig och fin byggnad. Och den står ju kvar som sagt fortfarande. Den har ju en blå nyans på utsidan. Det kan ni fundera på när ni går förbi och titta. Men sedan så blev det äntligen dags. Det tog drygt 2 år att lösa försäkringsfrågan. Och efter det så skulle man då göra upphandlingar. Och när man tittar i protokollen så är det oerhört intressant i källorna hur man arbetar och tar kontakt med olika entreprenörer som ska börja bygga. Och man får ta på en entreprenör som sätter igång projektet med, som har lägsta anbudet så att säga. Man kan säga att man tillämpar LOU-lagen om offentlig upphandling fast den inte fanns. Man tog det billigaste. Och det visar sig att det var ju faktiskt ett misstag i slutändan. Därför att den här som byggherren som tog på sig det hela, han hela tiden hade ont om pengar, vilket gjorde att det försenade hela projektet. Till slut så fick man lösa ut den här byggherren och själv gå in och bli byggherre, alltså själva församlingen. Man bildade ett råd helt enkelt som skötte det hela. Och en av de drivande i det här rådet som rodde det hela i hamn, det var Bengt Lundgren. Bengt Lundgren som var driftschef på Altappen, som senare hamnade i Kiruna som första stadsingenjör. Den här bilden visar i alla fall när man
startar bygget utav den nya kyrkan. Man lägger grundstenarna och det är väldigt högtidligt. Hela stadsfullmäktige är på plats och kyrkans alla honoratiores, och det är en andakt och det är en mycket, vad ska vi säga, en fin stund helt enkelt. Det är starten på något nytt. Kyrkan börjar byggas och bygget går som sagt fort i början och sen stannar det av och sen övertar kyrkan själv hela projektet, och det är då liksom det blir lite aktiviteter i det hela. Och den blev då klar för invigning den 3 december 1893. Och i samband sedan med den nya stiftsindelningen i Sverige så blev Luleå också domkyrka för Luleå stift, som innefattar både Norrbotten och Västerbottens län. Så den här byggnaden, den hade ju den prakten som, så att den kunde överta rollen som domkyrka. Tidigare så var ju domkyrkan det vi hörde till Härnösands stift. Och det är intressant, man gick förbi Umeå här och gav det till Luleå istället. Det här är ganska viktigt att vara en stiftstad, för med stiftet så följer också andra åtaganden inom undervisningsmiljön. Man hade framtidstro och man hade utställningar. Luleborna och Luleå stad var väldigt måna om att visa att man ville någonting. Man byggde upp ett helt nytt stadshotell, nya skolbyggnader och lärarseminarium i stiftstaden. Som sagt, när det blev en stiftstad så i varje stiftstad så fanns det ett folkskollärarseminarium, och det skulle också komma till Luleå. Det här är då en bild ifrån, det finns flera bilder från den här industri- och slöjdutställningen 1894 som man anordnade. Och det var en fantastisk utställning. Det finns många berättelser härifrån vad man kunde göra. Här ser ni förresten språklådan som är huvudbyggnaden bak. Vad man kunde göra på den här utställningen, den pågick ganska länge. Och det berättas att i början så var biljetterna 1 krona. Men det var sånt tryck, alltså så mycket folk som ville gå på det här och tyckte att det var för dyrt, så man fick sänka entréavgiften. Men man fick ju in stålarna ändå helt enkelt, man fick ekonomi på hela den här utställningen. Man var lite rädd för att det hade varit en industri, en jordbruksutställning tidigare i Luleå som hade gått back, så att belackarna var väldigt negativa till att ha den här utställningen. Men den här utställningen var väldigt speciell därför att man samkörde det med en annan viktig sak. Och det var att man samkörde det med invigningen utav sidospåret, så att man blev kopplad, så att järnvägen blev kopplad till stambanan. Och det var ju fantastiskt därför att då kom ju hela riksdagen, åkte upp i chartrat tåg hit, och även hans majestät Oscar II kom på plats för att inviga den här anknytningen och också inviga industri- och slöjdutställningen. Så det var ett väldigt pompost åt. Här kan man se då ett sånt här kort som vi kan kalla för vykort som skickades, kolorerat vykort som skickades som man kunde köpa om man var med på invigningen. Det här är då en vignett som är ifrån Boden som ni ser. Väldigt ståtligt. Det blev alltså förutom järnvägen och sånt där, så blev det också fart på allt som hade med undervisningen att göra. Jag sa just att folkskollärarseminariet hamnade i Luleå, men man byggde också nya skolor. Den nya folkskolan blev ju faktiskt en mönsterskola kan man säga. Det som var intressant med det här, med den här skolan, den hade ju både el, den hade brinnande vatten och var den mest moderna skolan som fanns i Sverige när den invigdes. Den var modern, inte enbart utifrån det tekniska utan även rekrytering utav personal. Det var de absolut vassaste pedagogerna som rekryterades hit. För man hade en framtidstro och man hade en utbildningsplan som var fantastisk för sin tid. Mycket, mycket framåtsträvande. Det finns ju olika delar i Luleås berättelse eller berättelsen om Luleå som är ganska lika som övriga kuststäders. Det finns ju, när man läser de här jubileumsböckerna som tas fram och man läser all litteratur som finns om de här kuststäderna,
så är det väldigt många hagiografiska berättelser, det vill säga hyllningsberättelser till gubbar, gubbar, gubbar och gubbar och gubbar. Därför har vi valt i Luleå böckerna här, de första 400 åren, att inte lyfta fram någon fler sidor på någon specifik person, utan i alla fall inte någon man, utan vi har valt att satsa krutet på att lyfta fram och beskriva länsmöjerskan Anna Gustafsson, som var en fantastisk människa som jag kom in på. I den här nya tiden så blir det nya stadsdelar också, bland annat Svartön som samhälle kommer till. Och det har ju också sin speciella historia. Det var ju en privatperson som köpte mark, eller egentligen arrenderade mark först av Björsbybönderna och ville göra ett samhälle, ville sälja tomten, men det kunde han inte göra för han fick inte bygglov när han arrenderar. Men sen fick han köpa ytterligare mark som han sen styckade upp och sålde tomter som sen bildades. Det bildade man ett samhälle. Ett, som sen blev ett municipalt samhälle. Svartöstan inlämnades senare i Luleå stad på 1930-talet. Man bygger också ett stort stadshotell. Varje stad med självaktning ska ha ett stadshotell helt enkelt. Här har vi länsmöjerskan Anna Gustafsson. Hon kom ju upp till Norrbotten, hon anställdes som länsmöjerska hos Norrbottens hushållningssällskap 1892. Och det är oerhört intressant att läsa om denna kvinna och vilket motstånd hon ränder när hon kommer in i denna mansdominerade verksamhet. Hon får rådet att utav styrelsen, några styrelseledamöter, att helt enkelt sluta därför att hon är kvinna. Men hon visar att hon har en enorm vilja och en enorm go helt enkelt. Hon åker in i länet och startar upp studiecirklar och utbildningar och startar också mejerier inne i länet. Och det mest varaktiga som fanns, det var ju Hedenäsets mejeri som fanns kvar ganska länge som en nod i det hela. Hon drev studiecirklar och var engagerad i ett flertal föreningar. Hon var till exempel med och startade Hembygdsförbundet i Norrbotten. Hon var också med och startade Länsmuseiföreningen som sen blev Norrbottens länsmuseum. Vi återkommer till hennes aktiviteter lite längre fram. Men det allra viktigaste som också är aktuellt nu, de här åren som vi firar 100-årsminnet av den allmänna och lika rösträtten. Hon var en oerhört stark kvinna som anordnade det första mötet, initiativtagare till den lokala föreningen FKPR, alltså föreningen för kvinnans politiska rösträtt. Och hon hamnade då som ordförande i interimstyrelsen från början också. En oerhört framgångsrik människa. Om vi tittar på Svartöstan då, så är det intressant. Det är ju en stadsdel som inte hör till staden. Den är ju på privat mark från allra första början. Alla tomter är ju privata, köpta utav den här affärsmannen, som skeppsredaren som köpte marken helt enkelt. Och vi kan också se här på Sandgatan, som då var en del av, som man kan kalla huvudgatan i samhället, så syns längst bort Nykterhetsvännernas byggnadsföreningsfastighet Blackis. Och säger man Blackis, då är det synonymt med Svartöstan idag i alla fall. Och här ser vi hur de håller på att bygga den här Blackis-fastigheten. En mycket livaktig nykterhetsförening. Och man ska väl också säga att de här, det fanns flera olika nykterhetsföreningar. De flesta som bodde här på Svartön, de jobbade ju i hamnen eller på kajen. LKABs hamn, helt enkelt utskeppningshamn. Och sen fanns det också en brikettfabrik, ett litet järnverk kan man säga, som var anlagt också på Svartön. Men det lades ner redan 1904-5. Men det var ett samhälle i samhället kan man säga. Men det var problem därför att man fick ju bli municipalt samhälle. Man ville alltså inte konkurrera med alla. I och med att man inte var i stadsägaren så låg man under Luleå landskommun. Och den var ju väldigt stor, Luleå landskommun. Man betalade skatt till Luleå landskommun, men man kunde inte få så mycket för den skatt man betalade, för att den skulle ju räcka till hela landskommunen, alla byar, Gammelstad och alltihop. Så det var en konkurrens ekonomiskt.
Man bildade municipal samhälle och det innebar att man då blev dubbelbeskattad. Man betalade en del till Luleå landskommun och en del till municipalsamhället. Men man märkte efter några år att det här var väldigt svårt att dra i land, så att man ansökte i slutet på 20-talet hos Luleå stad att få bli inkorporerad som stadsdel. Och det lyckades man med 1933, så var man inkorporerad. Här ser vi tjänstemannabostäder på Svartön, LKABs tjänstemän. Det är en väldigt liten bild, men jag tyckte den var fin faktiskt. Att man ser att det är rejäla bostäder. Sen hade man också ett turbåt som gick in till Luleå stad ifrån Svartön för att kunna... För kommunikationens del helt enkelt. Det fanns ju inga direkta körvägar, utan man gick efter banvallen, järnvägsrällen, när man skulle in till stan. Så båtarna var väldigt flitigt använda. De här turbåtarna gick också ifrån hamnarna, både norra och södra hamn, in mot Karlsvik och Karlshäll och Bergnäset. Och från Bergnäset in till staden så gick det också en färja i många år. I alla fall så fortsätter den här expansionen, och Luleå ska ju ha ett nytt stadshotell, och här ser vi stadshotellet under uppförande. Och det intressanta med det här stadshotellet, det var ju faktiskt att man beslutade att också bygga in funktionerna i ett kommunalhus, det vill säga ett rådhus, inkorporerat med ett stadshotell som man kunde samnyttja. Stora sammanträdesrum och sådana här saker. Och det fungerade väldigt bra. Det var en mycket fin lösning ända tills staden växte så pass mycket som man fick bygga ett nytt stadshus. Men det blev en ståtlig byggnad, och den mesta av byggnaden finns ju kvar fortfarande. Den råkade ut för en brand på 50-talet, men den klarade sig ganska bra ändå. Ni känner igen fasader, ni känner igen allting när ni går på stan och titta på den här. Och ni ser stadsparken här i förgrunden som nu har fått ett ytterligare ett annorlunda utseende. Inne i det nya vackra stadshotellet så fanns det en fantastisk festivalsal som det heter. Och den är ju faktiskt kvar nästan helt i sitt ursprungsskick. Det är en mycket fin arkitektur och en underbar lokal att ta aktiviteter i. Sen fanns det också klubbrum i stadshotellet, och de här klubbrummen, de användes av Luleås alla många ordenssällskap som startade i Luleå. Och de började, de allra flesta i stadshotellet här, de som inte hade börjat innan stadshotellet var färdigt. Men det var flitigt nyttjat, detta stadshotell, på alla sätt och vis. Om man tittar vidare på framväxten i den här staden, så händer det saker som påverkar, som ger olika beslut, så staden tar riktning åt olika håll. Det som händer efter sekelskiftet egentligen, det är ju stora frågor och stora saker som påverkar för lång tid framåt. Altappen till exempel brinner ju. Den har brunnit två gånger, först 1890, sen brinner den 1908. Och det är ju en förödande brand. Hela ön i princip står i lågor. Alla bostadshus brinner upp. Ett fåtal byggnader blir kvar. Sågen brinner, och valsverket, världens nordligaste valsverket, det brinner också. Och då beslutar sig ägarna att inte bygga upp den och mer. Och det innebär att det är slutet för Altappen. Vi var där med Friluftsfrämjandet för några veckor sedan på en guidad tur vi paddlade dit, och det är ju en fantastisk miljö att besöka, så det rekommenderar jag verkligen. En annan landmärke som jag har valt att prata om idag, det handlar om firandet Luleå 300 år 1921. Det är oerhört intressant. Här ser vi då Altappen, hur det har brunnit och hur det, den här har Henne Tegström tagit den här bilden, och den är ju fruktansvärd när man ser den. Alltså det, här är fortfarande såghuset kvar, men det brinner ju ner. Det, problemet var ju, ni ser på vågen, att det blev en ganska hård vind samtidigt, så att det verkligen drev branden, så det gick fort. Sen hände då det som inte får hända i världen, det vill säga att det blir ett allmänt stort krig. Och vi ska ju ha klart för oss att det hade legat och puttrat några år redan innan skottet i Sarajevo
sköts så att säga den 12 juli 1914. Och man brukar ju säga att det skapade en slags synonym så att säga. Han heter ju Gavrilo Gavro princip, och man brukar ju använda i princip, alltså så skedde det på det här sättet. Det var ju ett fruktansvärt slag, därför att det exploderade ju hela Centraleuropa, och nu vet ju hur det förödande kriget påverkade människor. Då har ni, krigen är ganska lika. De stora ledarna förlorar inte så mycket, utan det är de som drabbas, det vill säga civilbefolkning och barn. Det är de som får betala det höga priset. Och vad skedde då i Luleå? Jo, i de här böckerna så har vi specialstuderat första och andra världskriget ganska djupt för att se hur Luleå hanterar den här frågan. Och det intressanta är att det finns en hel del skrivet. Det som skedde då när kriget bröt ut och det var en allmänna mobiliseringar överallt, så kom man ju fram till att i Sverige så hade vi inte så god beredskap just under första världskriget. Men vi hade ett indelningsverk och vi hade något som hette Landstormen. Och Landstormen var en fantastisk skapelse. Det var alltså det som vi kan jämföra med civilförsvaret i dagens läge, fast det innefattade många, många fler, det vill säga människor som frivilligt ville ställa upp, som hade gjort rekryten eller som var jägare eller som hade färdigheter som de fick berätta om. Och de har ju på sig här de här gamla uniformsmössorna som svenska armén hade förr i tiden. Men ni ser att de har civila kläder, de flesta utav dem. Här har vi en som vi har namnet på, Gustav Wetter i Luleå. Och han har poserat här i ateljé hur han ser ut när han tillhör Landstormen och har ryckt in så att säga. Ni kan se honom där på bilden i mitten också, han står där. Landstormens uppgift, det var från början att besätta alla viktiga positioner innan själva armén eller militären kom. Och i Luleå fanns det ju många ställen som skulle besättas. Vattenförsörjning, elförsörjning och framförallt hamnarna. Det var det de fick patrullera och bevaka. Och Landstormen förlades i språklådan i första hand. En annan sak som också skedde, det var att man kallade in alla dragdjur. Armén hade alltså enligt ett beslut från 1860 så fick armén eller militären rekvirera dragdjur ifrån civilbefolkningen. Och här utanför rådhuset, gamla rådhuset, så håller man på att mönstra in hästar till försvarsmakten. Och det är också ganska intressant, för att i källorna så kan man se hur den här styrelsen ser ut. Det fanns en för Luleå stad och det fanns också en för Gammelstad och Råneålandsförsamling, också Råneålandskommun. Och de här, det var vana hästmänniskor och kreatursmänniskor, så de visste och kunde värdera hur de olika hästarna såg ut och vad de kunde användas till. Sen blev hästarna krigsplacerade, precis som soldaterna och Landstormen. Vad som var påtagligt i Luleå när man började märka, förutom Landstormen, men började märka att det var oroligt, det var ju de första flyktingvågorna. Och här ser vi de första flyktingarna som kommer in till Luleå. Och det intressanta här när man tittar i protokoll och skrivelser, så visar det sig att luleåborna är oerhört vänliga. De samlar, utan att det är något upprop, så samlar man ihop mat, smörgåsar och så att flyktingarna får mat helt enkelt innan hela maskineriet har hunnit komma igång med hjälporganisationer och militärerna kunna fixa det här. Så det är väldigt beundransvärt. Det sker samma sak under andra världskriget faktiskt, att det är frivilliga. Och i den moderna tiden som vi lever nu så har ju samma sak skett faktiskt på järnvägsstationen i Luleå under flyktingkrisen. Men en annan sak som var påtaglig, som har präglat livet ifrån det här första världskriget och andra världskriget på samma sak, det är ju de här ransoneringarna. Familjerna fick ransoneringskort på kaffe och te här till exempel, och sen är det tobaksvaror och här har vi andra saker, kött och fläsk och såna här saker. De här ransoneringskorten användes ganska tidigt i första världskriget, därför att man var inte riktigt beredd. I andra världskriget så tog det lite längre tid innan ransoneringsnämnden började arbeta. I varje
stad och i varje landskommun skulle det finnas en nämnd, en krisdelsnämnd. Och det finns ju fortfarande i en annan form i Luleå stad. Okej, om vi då fortsätter in i det här och tittar på jubileumsutställningen. Och det intressanta med Luleås firande 300 år, det är att det är en fest för hela länet. Och varför det blir så, det har att göra med de personerna som är engagerade i frågan. Det är utställningar, det är konserter, det är upprop till skolorna om olika projekt och redovisningar. Och sen är det den stora saken, det är att man samlar pengar för att bygga en replik av det gamla rådhuset. Och den håller ju på att restaureras just nu också. Och det där, den där replikan, det blev faktiskt starten till friluftsmuseet som fanns på Gullsudden, som Norrbottens museum var inkorporerat i, som sedan flyttades till Gammelstad i modern tid. Men det man gjorde då, det var att man gjorde ett upprop, jubileumsutställning Luleå 1921, till Norrbottens innebyggare. Det vill säga människor utanför Luleå stad, så gjorde man upprop och det visade sig att man hade ombud i princip på varje större ort i Norrbottens län. Och där kunde man anmäla sig till olika grupper och det är mer detaljerat i 400-årsboken när ni tittar i. Men det finns till exempel grupp för sjöfart, handel och hantverk, bergsbruk och järnhantering, skogs- och trähantering, kommunikationer och tekniska verk. Och en grupp som bara handlar om Luleå stad och undervisningsväsende och så vidare och så vidare. Och den som låg bakom det här, de som låg bakom det här, det var också en drivande kvinna, det var Anna Gustafsson. Hon var väldigt engagerad i det här och framförallt så var hon engagerad i att bygga upp utställningen och samla in material till det hela. Man skapade också en egen logotyp för det här jubileet och den skapades av konstnären Fridjof Eriksson, som har gjort en hel del målningar i Luleå, också i byggnader, invändigt i byggnader. Och det blev en riktigt, riktigt fin, tycker jag, logotyp. Och den användes då på affischer, den användes på brevpapper bland annat och var väldigt uppskattad. Som man ser på materialet som finns i arkivet som beskriver den här utställningen, så kan man säga att det fanns ett häfte som man fick när man köpte biljett. Och det är ju fantastiskt vad mycket grejer man har. Man har utställningar, dagsprogrammen, utställningar och musik från Norrbottens regemente. Man har djuruppvisning och så vidare. Så det är fantastiska aktiviteter som är. Sen kan man se på kartan också vars alla de här olika utställningsbyggnaderna som är uppbyggda på Gullsudden, vars de är och hur man besöker dem. Så här såg entrén ut när man kommer in vid Gullsudden och mycket pampig var den, väldigt pampig. Och givetvis var det hans majestät som invigde, alltså Gustav den V, som invigde hela jubileumsutställningen. Och han var kvar flera dagar i Luleå under de här dagarna och gjorde andra besök på olika ställen för att orientera sig om läget i länet helt enkelt. Och när man tittar på det här initiativet till rådhusreplikan så är det väldigt, väldigt intressant. Det görs ett upprop där listor går runt. Här ser ni att den kallas för 500 kronors listan. Målet var att få ihop 500 kronor i donationer per lista. Alltså att man skrev sitt namn och en summa som man ville skänka. Och det fanns flera listor. Det här är listan nummer 4. Men här står det då om vad man har tänkt sig med pengarna. Att bygga upp det gamla äldsta rådhuset från 1690 och som en replika. Och det där lyckades man ju med över förväntan. Och här ser man då bilden på rådhuset strax efter utställningen. Rådhuset fick ju då stå kvar fortfarande och gladeligen nu så håller man på att restaurera det. Och det tycker jag är fantastiskt. 100 år efter den sattes upp helt enkelt. Utställningen då, jo, den präglades utav fantastiska utställningar. Mycket teknik men väldigt mycket lokala hantverkare. Här ser vi kakrungsmakare i Luleå som ställer ut sina alster och här kunde man ju då köpa också. Det ser ju
väldigt modernt ut, framförallt den där lilla i mitten, den skulle jag vilja ha hemma i mitt hem. Sen fanns det också i den här utställningen, förutom det lokala och regionala, så fanns det också ett nationellt perspektiv. Här är det SJ som visar järnvägstrafiken, de senaste loken, de absolut finaste grejerna. Och det är den yttersta teknikutvecklingen som visas upp här i Luleå. Och det kan man förstå när man ser att det reste hit många grupper, teknikintresserade grupper från företag och privatpersoner för att bese helt enkelt utställningen. Här ser vi då en elfilial i Luleå som visar upp kopplingar och säkringsskåp och sånt där som man kan titta på och investera i. Så det var väldigt, väldigt lokalt präglat också. Förutom de här utställarna så var ju den här insamlingen, uppropet inifrån hela länet. Så det fanns från de flesta byarna och min större samhällena så fanns det material här. Och det mesta av det här sen, det ville folk skänka till ett kommande museum och friluftsmuseum. Och det är ju en enorm kick som länsmuseet får vid den föreningen vid den här tiden då. Man får den här utåtriktade synen på att länet är ett museum för hela länet. Den expanderande staden går ju vidare och går in i en mycket svår tid. Den svåra tiden, det handlar ju om att man brukar prata om det glada 20-talet, finns det många sägner som går, men det var inte så glatt. Den präglades visserligen av högkonjunktur stundtals, men många djupa lågkonjunkturer som kulminerade i slutet på 20-talet och in på 30-talet. Och det gick inte heller förbi Luleå, utan allt det här som berördes på det internationella planet och nationella planet drabbade också Luleå mer eller mindre. Men det man kan se det är att Luleå klarade sig väldigt bra under andra världskriget vad det gäller, och första världskriget också vad det gäller livsmedel, därför att man har en väldigt inarbetad, vad ska vi säga, handel med omlandet, med Luleå landskommun bland annat och byarna, så att man klarade det väldigt bra. Men man kan väl säga att andra världskriget, den startade väl med fredsfördraget från första världskriget. Fredsfördraget som är oerhört intressant att studera, därför att det är ju en akt i förnedring vad gäller förlorarna som går och bär det här och vill ta revansch, och det är väl det också som sporrar tyskarna, framförallt i Weimarrepubliken där den bryter ihop. Men det finns andra saker runt det hela som utlöser andra världskriget, och det är de här dåliga tiderna. Och proppen går ju på Wall Street när börskraschen 1932, där som kommer att påverka Europa och världen väldigt mycket, som leder fram till de här krigshandlingarna faktiskt. En person som en svensk, Ivar Kryger, man pratar ju om Krygerkraschen, synonymt med den här stora Wall Street-kraschen. Det har att göra med att Ivar Kryger hade ju belånat ganska mycket och fått svenska Riksbanken att belåna samtidigt. Så det var en svår knipa som svenska staten satt i, och flera olika småbanker som var uppbundna kring Krygerkoncernen. Och vad hände då? Jo, det blir dåliga tider. Väldigt dåliga tider, så man inför någonting som heter AK-arbeten. Det vill säga nödarbeten, och de här arbetena finansieras genom statliga medel och kommunala medel och statsmedel. Och i Luleå så finns det flera olika projekt, till exempel den här piren vid Ångsågen. Den byggs genom AK-arbeten, och den ser ju väldigt fin och välbyggd ut faktiskt. Men luleborna, liksom andra i Norrbotten, de fick inte, det var inte alla som fick AK-arbeten på hemmaplan, så många luleborna reste iväg. Och det här är luleborna som jobbar med väg och dikesgrävningar kring järnvägar och andra anläggningar i södra Sverige. Namnen finns på några av de här också. Sen blir det ju faktiskt så i Luleå också att 1931 så sker ju den fruktansvärda tragedin i Ådalen när 5 arbetare blev ihjälskjutna av svensk militär. Det blir oroligheter i hela landet, och 1932 när krisen fördjupas så blir det oroligt på många olika, och framförallt i industrisamhällen.
Och Luleå är ju nu ett utpräglat industrisamhälle och det utlöser en stor strejk i Karlsvik eller Karlshäll på massafabriken, trämassafabriken. Och det blir oerhört spänt i samhället. Här har polisen spärrat av så att de strejkande inte kan ta sig fram till svartfötterna. Så man har hyrt in ny personal som ska lasta och lossa båtarna för pappersbruket eller för trämassafabriken i Karlshäll vid hamnen. Så att det är oerhört spänt. Det är så spänt så att stadsfiskalen kallar på hjälp så man får in drygt 20-25 poliser från övriga Sverige som reser hit till Luleå och hjälper till att hålla ordning helt enkelt. Här är en del av de trupperna som kommer in till Luleå. Och det här är det skrivet väldigt mycket om. Det finns en hel del studier som tittar på just den här strejken. För det var nära att det gick åt pipsvängen, att det blev väldigt hårda sammandrabbningar. Men det klarar sig. Och det här var ju bara försmaken, de här dåliga tiderna på vad som skulle hända. Och då händer det som jag sa, som inte får hända, händer igen. Det vill säga att Tyskland har ju invaderat, varit inne i Polen redan. Och avsiktsförklaringen är ju att man vill skapa ett tredje rike. Man gör en uppgörelse med Sovjet på den här tiden och undertecknar Molotov-Ribbentrop-pakten den 23 augusti 1939. Då tar Bertolt Brecht, den kände poeten, författaren, dramatikern. Dagen efter så skriver han en dikt som kommer att bli välkänd och bärande. Han skriver en dikt så här om just det här Molotov-Ribbentrop-pakten. Då skriver han: regeringen sitter i samlad konselj, du man på gatan, låt hoppet fara. Regeringen skriver icke angreppspakter, lille man, skriv ett testamente. Dystopiskt och brutalt. Och det här är väl någonting som förebrår saker som händer. Och jag har valt också att skriva lite grann i den volym 2 om det största terrorattentatet i svensk historia, som skedde faktiskt i Luleå, och det var ju attentaten mot Norrskensflamman. Här ser vi då en bild inifrån redaktionen på Norrskensflamman, och 1940 så skedde detta. Det var då en grupp journalister, statsfiskal och tre stycken fänrikar ifrån ett regemente i Boden som ingick i den här gruppen, arbetsgruppen, för att utarbeta attentatet mot Norrskensflamman. Jag ska inte fördjupa mig i detaljerna, men vi kan konstatera att man apterade dynamit på tryckeripressarna, väldigt kraftiga sprängladdningar som gjorde att det börjar ju brinna givetvis, och på övervåningen så fanns det lägenheter där fem personer omkom. Men fem stycken kunde också rädda sig genom att knyta ihop lakan från övervåningen och kasta sig ut. Och en av dem som klarade sig där, den här mannen, han var född i Jukkasjärvi. Han dog några år efter det här attentatet helt enkelt, men han klarade sig. Vi skriver om det här i boken därför att det är viktigt när man berättar en samhällets historia att berätta hela berättelsen. Inte enbart framgångarna utan även det som vi har anledning att fundera om lite mer på. Men man kan konstatera i alla fall att under världskriget att Luleå hade en jättegod beredskap med ett eget skyddsvärn. Och Luleå tog invånarna emot flyktingar under andra världskriget också, främst från Finland. Sen finns ju den här transiteringen av tyska trupper och krigsmateriel och upplåtande av förråd och kylrum, både i Karlsvik, Karlshäll och i Gammelstad. Och det där skriver vi om och ger en liten större bild utav. Efterkrigstiden, den är ju ganska svårdefinierbar egentligen, därför att efterkrigstiden är ju ända fram till idag faktiskt det som har hänt efter det stora, andra stora kriget, sett ur ett västvärldsperspektiv. Men man kan väl säga att efterkrigstiden är ju den explosionstid i utveckling för Luleå som stad. Framförallt så är det ju bostadsbyggande.
och industrisatsningar, NJA. Det är sådana här stora monumentala landmärken som Vännäsbron, Högskolan i Luleå som senare blir ett universitet och NJAs förvandling till SSAB. Vi skriver om det där i boken så jag ska inte fördjupa mig mer i den här föreläsningen. Men däremot så tycker jag vi kan titta och fundera lite grann på det hela, vad som sker. Under kriget så börjar man ju faktiskt förbereda och bygga det som vi kallar för det första folkhemsområdet i Luleå, Malmudden. Som är en, vad ska man säga, en idealplanering som kommer att fungera väldigt, väldigt bra i sin fulla utbyggnad. Det blir ju ett av Sveriges absolut modernaste byggen. Väldigt attraktiva lägenheter, hyreslägenheter som folk hade råd att bo i. Sedan så är det också Norrbottens järnverk, NJA, som är, det är ganska intressant det här att man startar upp mitt under brinnande krig. Att man startar upp en sån här tung och viktig industri för Sverige. Men det finns också en tanke i det hela. Det handlar ju om att man vet i Sverige att vi är självproducerande till stor grad, men vi behöver elektromagnetugnar helt enkelt för att kunna producera stål och stålämnen utan att bli avskurna ifrån omvärlden, det vill säga leva utav kolet fullt ut. Så det är en enorm stor satsning som görs, som svenska regeringen går in i. Det är ju väldigt mycket förhandlingar innan om man vill egentligen inte lägga stålverk så här långt norrut, men så blir det och det var ju tur det. Den första tappningen i NJA är ganska fantastisk. Ifrån den tiden, vid den tappningen faktiskt, så produceras det småtackor. Sådana här souvenirtackor som är ungefär en 7 cm lång och 4 cm bred och väger ganska mycket. Det här är som jubileumstackan som förpackades i en vacker fodral helt enkelt. Och det här står då inpräntat den 11/9/1943 när NJA har sin första tappning. Sen finns det de här momenten som är den monumentala byggnaderna och byggnadsverken som jag ska avsluta med den här lilla föreläsningen. Och det här är otroligt intressant. Jag har ju pratat om det här i förra föreläsningen, alltså bygget av Bergnäsbron. Men det som är intressant är att man upprättar två fabriker kan man säga på plats för att bygga bron. Givetvis så levereras ifrån Arboga bron i delar, i små delar så att säga som sätts ihop i den här fabriken, själva spannen. Men det gjuts också de här kasunerna som ni ser där uppe till höger. De gjuts på plats i kasunfabriken där borta. Och sen transporteras de ut till sin plats på bron var de ska vara. Det här ser vi hur man transporterar ut den. Den åker ut så här för bredden och sen vänder den på sig. Och sen så åker den till botten. Sen gjuter man på 2/3 till så att man får höjd på den hela. Och på den föreläsningen vi hade i våras där vi pratade om kommunikationen så pratade jag lite djupare om den här bron och jag brukar visa då den här bilden. Jag får nästan själv cellskräck när jag tänker på det. Den här skissen visar hur man skickar ner arbetare i den här kasunen för att skotta bort mjälan. Problemet var att det var väldigt mycket mjäla i Lulefjärden som måste skottas bort flera lager för att den här kasunen skulle sätta sig på rätt sätt. Då fick man åka ner med en sån där enkel personalhiss och så fanns det ett system som pumpade bort vatten och pumpade ner luft så det blev ett undertryck, ett övertryck där nere så man kunde arbeta. Jättemysigt arbete. Men den blev ju klar den här bron och det blev en fantastisk bro. Det var det näst största broprojektet i Sverige för sin tid. Flera hundratusen säckar cement och så vidare. Jag har räknat upp all material som gick åt till den här bron i boken som ni som är specialintresserade kan läsa för djupare i det. Det här är Esplings vackra bild på bron. Precis den är klar någon dag innan invigningen. Andra monumentala byggnader i Luleå som är riktmärken och som också är ur ett nationellt perspektiv oerhört spännande, det är ju Pontusbadet som har återöppnat nu efter pandemin. En fantastisk byggnad som var absolut modernast i sitt slag när den öppnades. En otroligt
välorganiserad, både bygge men framförallt genomtänkt arkitektoniskt också. Det här var ju det fräschaste badhuset, det nyaste. Bara några månader efteråt så öppnade ju Kiruna sitt nya badhus. Eller man säger ju varmbadhus på den här tiden med simhallar. Shopping kan man inte gå förbi när man pratar om Luleå och landmärken. Och det här är ju också en sån där exempel på hur Luleå är före sin tid. Alltså hur man är spjutspets på många sätt och vis. Det här är ju Europas första shoppingcenter. I den meningen att en massa olika affärsidkare i samma hus. Och idén var ju galen från början, men man genomförde den. Det blev mycket dyrare än ett vanligt varuhus. Och här ser vi en bild där affärsinnehavarna, eller de som jobbar i affärerna, håller upp produkter och visar vad det är man säljer inne i sin affär i shopping. Fantastisk rolig bild faktiskt. En annan byggnad som man kanske inte tänker på, det är posthuset. Det är en arkitektonisk pärla i Sverige. Och glädjande nog, så även om posten inte finns kvar, så används ju huset på ett vettigt sätt. Nu är det ju vetenskapens hus, där Vetenskapsakademin och universitetet och kommuner är delaktig i en fantastisk satsning tycker jag. Ett riktigt landmärke i Luleå. Ett annat landmärke som kallades för Marmorpalatset, det är ju stadshuset. Och det var ju så att även om det fungerade bra med den kommunala förvaltningarna i stadshotellet, så blev det ju för litet. Staden exploderade ju, det vill säga den växte enormt mycket, så att det behövdes en helt annan dimension på stadsförvaltningen. Så det var man utlyste en tävling helt enkelt om. Och arkitekten som vann kom med i den här byggnadskommittén som skulle utveckla hela den här Marmorpalatset. Men det blev lite vad ska vi säga, friktion i samverkan där, eftersom de i kommunen och de i staden ville ha ytterligare våningar på den längsgående huset bland annat, som fördyrade projektet och gjorde att det tog längre tid att bygga. Men den blev klar och den blev fantastisk. En riktigt fin byggnad som också är ett landmärke i Norrbotten. En fantastisk byggnad. Jag ska avrunda nu och tacka för att jag fick vara med i den här serien, kan man säga då, föreläsningar. Vi lägger ju inte av med det här bara för att det här är den sista inspelade föreläsningen, utan vi kommer ju att föreläsa ifrån boken Luleå de fyra första 100 åren. Kommer vi att föreläsa under hela året och på våren. Vi kommer vara i föreningar, vi kommer att vara på kommunala arrangemang och sådana här saker. Och nästa gång ni får träffa författaren Roine Wiklund och mig på de här böckerna och få möjlighet att köpa också, det är ju den 26 med kommunens stora firande Luleå 400 år. Och med det så tackar jag för uppmärksamheten den här gången i den här föreläsningen. Tack så mycket. Ja du Kurt, det är nog vi som ska tacka för alla intressanta kunskaper vi får ta del av så här. Som sagt, den sista föreläsningen i den här formen för den här föreläsningsserien var det. Vi ska ha en till föreläsning, men den kommer att gå av stapeln live faktiskt, om det nu inte händer någonting väldigt oförutsett. Men planen är att den 27 september så kommer guideföreningen att gästas av Luleå Business Region, som ja, men som sig bör på vid sista träffen blickar framåt, kanske inte 400 år framåt, men kanske 100 år framåt i alla fall, och vad vi kan hoppas på, förvänta oss och så vidare. Så håll utkik i dagspressen och på Luleå Guideförenings Facebook-sida för mer information. Det är annars den 27 september klockan 18.30 som är riktmärket. Och med det då så
Så är det nog sagt för idag. Tacka Kurt än en gång. Tack ni som har lyssnat också och ni som under föreläsningsseriens gång har inkommit med feedback och en del uppmuntrande ord. Så har det inte bara varit lärorikt för guideföreningens medlemmar utan för många andra också. Tack och må Luleå leva i 400 år till. Jajamensan. Hej då! Hej då!